Hej och välkomna till GTA och lite race med Sovis. Lite olika race här. Håll dig godo. Vi startar med ett litet ovanligt race. Vi kör med golfbilar. Vi ser hur det här går. Och som vanligt så är det ett jävla tutande. Och snabba är de inte de här bilarna heller. Så man stannar så får man ta en ny fart igen. Nej! Kom inte fram. Rösta! Och så sluta tryck i röva så. Och får man stopp så får man starta om på nytt och det tar en jävla tid att komma upp till fart. Nä, oh! Fan! Into the chaos! Och så... Pinnjävel! Flytta på dig! Och så blir det nedförsbacke och hoppet lite lättare att ta sig fram nu. Åh, kör inte in i mig! Nu kommer asfalt, nu fortare. Nu kommer kurvan att vända här borta. Vilken kalabalik! Nej, borta! Och så runt där långsamt här och så hinner de. Och jag får väg uppåt igen och så i vägen lite varje. Inget bra att få stopp här. Nej, som vanligt. Och så kör vi runt ja och så. Kom igen nu. Och uppe den här och så kommer vi ta ut lervärning här på så här, på gruset igen snart. Här kommer gruset. Och så går det långsamt. Lite lundliga race med, som sagt. Ja, det ligger ganska bra till ändå. Det brukar inte vara så högt upp för mig. Men nu... Scheisse! Kom igen. Kom igen. Få upp farten nu då. Ett jävla bitgrälle. Kom igen. Nu så. Och så vänder runt igen ja. Och så ner för backen igen. Det är det sista varvet nu. Och så undviker varandra helst. Nej! Scheisse. Jag ska köra på han hela tiden, det är typiskt, du bara drabbar själv hela tiden, men nej, då ska jag köra på. Jajamän, det är fint. Kör på bara, skit i alla andra, det är bra. Men det är ju så det är, den här Sobi-racen här. Kör på hela tiden. Och så, vi kör den där, så, stäng fel. Så kommer det ingen där, nej. Sista gänget nu då. Nej, och så precis mitt i fronten. Och han har fått upp farten och kör om naturligtvis. Svänga höger där då. Och så kommer vi snart ut på gruset igen. Så går det långsamt uppför. Och så målet där så, nej! Han tappade en placering. Äppla.
Åh, bra för mig, inte så sent ändå. Och här har vi ett race med en massa ramper och grejer som ska försöka hålla sig. Oh, här hoppar vi. Och så, bra, landar rätt. Nu ser på rampen där framme, hur fan det går. Nu ser långsamt och så upp och sväng ner. Nej, stöt inte till mig. Nej! Ah, shit! Då kör vi igen. Vi kommer klara det bättre den här gången. Och kommer inte upp, de kommer stöta till oss igen igen. Perfekt sväng, tycker jag. Upp, och så... Stoppa! Nej, det gick bra! Ja, det gick inte så bra, men jag kommer fixa för checkpointen i alla fall. Vad kör du på med? Sluta! Vänd du över! No! Kom igen nu då, vänd du över, jävla skitbil! Och så kommer loopen från helvete, och så inte... Kommer han inte in? Ja, det gick ändå! Och så... Nej! Jävlar! Högdroppsfall! Och så börjar jag påkört som vanligt, ja! Ska vi se om vi kan komma upp... Vi ser om vi kan komma upp på rätt sätt igen, ja, så... Hopp i hopp i lopp! Och så ner på rampen och så, ja, och så inte köp på, nej! Då var för sent, nej! Och så börjar vi om igen! Och så upp! Upp, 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 and away! Den... Kanske går... Skit jävligt! Om och om igen, upp igen, såna här ramper som blir fruktansvärt frustrerande i längder om man inte klarar dem. Nu så blir det nog bättre. Kom igen då, över! Ja! Den går fint. Ja, jo, det gjorde den. Men inte mer än så. Fan. Nej! Och så, som vanligt så ska det strula här borta. Måste på åter då. Och så upp på superloopen. Fast ingen i vägen här. Och så runt, nej! Oj då, DNF, shit! Och så vid racerna blir det alltid tutli-tutli-tut. Och så blir det big jumps här. Här ska bli kul. Kikta in sig och så rätt vinkel och så ja och så nej, fastna skiten. Träna! Kom igen, och så ner! Kom ut på rätt! Så är det inte bra alls! Kom igen nu! Riktigt nu då! Och så inte sist, nej, utan 17:28. Ut 23 var det visst. Ja, det ligger nästan långt bak i alla fall. Så trångt det ska vara här överallt! Och så in i hoppet då, så blir det en jag ser ju inte backen här. Och det blir
Åh, oh, perfekt landning! Nästan perfekt i alla fall. Åh, oh, och så. Det är naturligtvis folk i vägen överallt. Naturligtvis. Vad annars? Och lite lugnkörning här en stund och så får vi se. Kommer till nästa hopp här och så. Oj, det är en stund nästan en volt och så. Han landar vi ganska bra där. Och bilar i bil. Nej, stopp. Fan också. Nej, aktas. Det är inte några mer trafik på nu. Snälla. Och så blir det en snabb sträcka här och så hopp. Och det är som vanligt. Nej! Din tratt! Men vad är det där? Ser inte! Hopp! Snurrar runt nästan och landar lite snett. Nä, helsikes skit. Och så bara på igen och så försöker jag komma till mål här. Kom igen nu. Inte köra på någonting nu, nej, inte köra på, nej. Just det, och så kommer det spelare. Flöta, kör in. Ja, den tog vi. Och så kommer det mer spelare, den kör vi förbi den också, ja. Håll den i vägen. Och så inte krocka nu, nej, bra så. Och sen vänstersväng här och så så är den sista smällen här framför mål. Och en stor ramp före målet här, precis, och så ja, inte bygga farten till däcken så kommer man i mål. Nej! Oh shit, nu godare och dyrare nu snart. Blir det DNF eller blir det inte DNF? Klarar vi det här eller? Hur gör vi? Kom igen nu. Kom igen. Inget DNF, nej. Kom igen. Yes! I mål. Bam! Tack för att ni tittat. Ge filmen en tumme upp. Prenumerera och dela gärna filmen så ses vi nästa gång. Hej då!